Grym timing. 10 år. Sen bara dyka upp. Preskriptionstiden har gått ut, eller? 2 månader. 2 månader, sen är du fri. Då tyckte du var läge att dyka upp här. Ska ju gifta dig, vill man inte missa. Men varför är du här? Jag gör vad som helst. Bara du förlåter mig. Välkommen till Malta. Jag tror kolonien är. Den är liten. You silly boy. Det är jävligt bra sammanhållning. Alla känner alla. Det här är min nya familj. Jag har valt dem. Jag säger bara en sak. Facka inte upp det här för Fredrik och Sara nu. Okej? Malta's been colonized, you know, forever. Then the Swedes came and invaded us in a nice way. With all the gaming companies, offices, they can play. I don't play myself, but I don't mind about it. No problem for me. Remember, it's nice to be important, but it's more important to be nice. How many Swedes does it take to sink this island? One.